Tjena, då var det 02 garage här igen då. Håller ju på med den här Silverlinen nu då. Gjort ett litet tryck den här veckan med lite lediga tider och så här, så morgonen då så har det kommit en bra bit på väg nu. Jag har styrkan två svängar. Det röda då täcker ju lite halvtaskigt så att jag skulle vilja måla en heltäckande färg under, för det var ju några spackelfläckar som jag hade ändå under. Nymålat nu. Måste gå ut härifrån nu, för det är ganska starkt upp på det här. Jag ska vända på. Så här ser det ut nu då. Ut är det snöstorm. Bor ju jävligt. Alltså att vi är vana att få de här kanonerna som kommer in. Jag ska inte bara springa här så mycket nu. Eller man kan få ett litet hum om hur det ser ut. Damm är alltid svårt att komma ifrån, så att nej, men härdning på det här, så en våtslip då, så ett lager till sen då på. Man ser ju på några ställen där har vi en rejäl fläck som lyser igen. Jag har ju stryket, tanken är att jag ska köra det röda fyra svängar. Men det är nog kanske lite tveksamt. Det kanske blir så att jag får köra det fem svängar. Sen fick jag något skräp längst bort där på det där. Längst bak vid, där man kan stå upp vid akten där vid knapen och lanternan. Så delar jag ju våtslipa ner. Jag vet inte fasiken var det kommer ifrån. Alltså om det var från. Jag ställde ju tråg där en sväng. Det kan ju hända att det var lite smuts under det här. Så att. Då vart det lite noppe där då. Och jag har ju tejpat den här nu invändigt, så att det ska ju runt mätare och in i båten, då kommer jag inte att röra färgen någonting då, utan där får det vara då. Och då har jag valt en krämvit till det här nu då. Så det var ju den som stämde mest med originalen som satt där då. Från början. Däremot så var han ju brun då. Under, och det var ju ingenting som jag ville ha, utan jag ville ha en röd, ja. Svår färg på sjön, det vet jag. Det skiner ur utav helsike, det är lika med bilar då. Men det är väl inte hela världen om man skulle få bättra på den någon sväng sen om 10 år. Om man nu lever och har hälsan och båten går så. Ja, det var väl allt för idag den då, så återkommer vi här med några mer filmsnuttar då. Så vi försöka ta lite mer filmer här framöver då. Det har varit mycket på jobb då, så att man har inte hunnit med så mycket med båten. Och nu är det väl bara ut och dra igång snöslungan, förstår jag. Det är runt noll, vet du, och det har snö här hela dagen här. Tack och hej då! Morse!